好，刚才他说的可能跟你们有一些，希望有一些帮助。Jag hoppas att det kan vara till hjälp för viss hjälp till er att höra vad han berättar. 真的，心态如果这个能调整好的话呢，其实很多事情是生命当中最有意义的。Om man kan ha en bra attityd så är det många saker i livet som kan bli det mest meningsfulla. 表面上看来有些比较麻烦的事情，实际上是对自己是有帮助的。Ytligt sett så kan det se ut som problem, men egentligen så är det väldigt stor hjälp för en själv. 看起来有些有名声、有成功、有快乐的，但实际上有些也不一定有意义的。En del människor kan förefalla vara väldigt berömda och väldigt framgångsrika, men själva så är de inte alls lyckliga. 还有一个，如果心情不好啊，或者遇到一些痛苦的话呢，就祈祷观世音菩萨，南无卢克修拉雅，或者嗡嘛呢叭咪吽，这个非常重要。Samtidigt om man mår dåligt och har svårt på olika sätt så kan man be till en bodhisattva som heter Avalokitesvara. Ni sa Kempo, det finns två sätt. Ett är att säga Namalokeshvaraya, det är att säga hans namn. Och det andra är att säga Om mani因为那个观音菩萨般若波罗蜜，mani padme hum, det är Avalokiteshvaras mantra, kan man också säga. 因为你对这个有没有信仰都可以，其实生命有很多我们看不见、听不到的，就奥秘，就神圣的地方，所以我们要相信这个也很重要。Vare sig man har en tro eller inte så kan man kan alltid be till Avalokiteshvara på det sättet. För i livet det finns många saker som är mystiska som vi inte kan förstå. 观世音菩萨不管是在任何的苦难的众生面前，实现各种各样的圣像，这是在《普明品》当中讲得很好。Det finns en sutra som heter Lotus-sutran. Det finns ett kapitel som heter Allmän port som handlar om Avalokiteshvara. Och där står det att han uppträder efter olika människors behov på olika sätt för olika människor, allt efter den personens särskilda behov. 这个普明品呢，我去年就是应该通过直播的方式来讲过，讲的人听的人比较多。后来普明品有短短的呢，好像有瑞典翻译的，就是那么以后如果有兴趣的话呢，通过这种方式来可以学习。Förra året så föreläste jag om den här sutran och som också sändes via internet. Och det finns också en svensk översättning av det här kapitlet som heter Allmän port. Så om ni är intresserade så kanske ni kan genom att studera det kapitlet utveckla ert intresse. 下面还有接近半个小时的时间，你们有什么提问的话，我们可以交流。Det är ungefär en halvtimme kvar, så om ni har några frågor, undrar någonting så kan vi prata.